DC-3 kallades Dakota internationellt och är ett av världens mest tillverkade transport- och passagerarflygplan. Tillverkades cirka 10 600 DC-3-or. Och fortfarande idag så finns det ungefär 100 flygande. Så att man målar alla de allierades flygplan på det sättet så att det ska vara lätt att känna igen. Sen har den här maskinen flugit i olika, olika flaggor så att säga. Ni kör ju upp till smörgåsar. Den har också varit i flygplan. Och sen 1982 så tillhör den föreningen Flygande veteraner. Tidigare var det baserad på Bromma, men nu är det alltså som Västerås. Vi hade ju ett otroligt häftigt som var 1952. Syster till den här maskinen du ser som var ute över Östersjön och drev signalspaning. Någonting som var hemligt på den tiden, men den flög ju in i den vatten och blev nedskjuten av sovjetiska Den marschar ungefär 260 km i timmen. Ja. Som sagt, den här maskinen tas hand om av flygande veteraner som idag har drygt 2000 medlemmar. Själva planet ägs som en stiftelse och man kan bli medlem i den föreningen. Gå in på deras hemsida, flygande veteraner, och kika. Logistiskt mästerverk för att det landar ett flygplan i Berlin varje minut. Och jag vet att allt i flygplanet är ju lite tidsenligt från när flygplanet opererades av SAS som trafikflygplan. Nu när det kommer in här på final så är det lite knivigt. Ni ser att vinden fluktuerar lite, det är lite sidvind. Och eftersom det är spårljud så är det lite känsligt just för sidvind. Ja, och eftersom det blåser bakifrån så här för oss som står och tittar på banan så kommer vinden och passerar skogen. Det gör att det blir...